Väldigt långt ner i maskinen. Okej. Du ska ju sätta dig någonstans i alla fall. Väckte de, tror jag. Det var ju lite väl lätt, kanske. Det var ju ingenting. Okej. Vad skulle jag ner här och göra? Ja. Där hade folk suttit fast länge om de inte spelade med 21. Jaha, vad skulle jag ner där och göra liksom? Man kanske kan putta ner någonting här. Ja, men alltså det är ju så typiskt. Va? Det kanske kommer en gris nu så jag måste hoppa ner och sen klättra upp. Alltså jag kan ju inte gå någon annanstans. Kan ju gå hit igen, men det är... Jag tror inte den stannar, eller hur? Jaha. Men du har ju fixat det där. Då kanske den kan vara på av igen. Det kan inte vara så att jag ska hoppa ner igen, eller hur? What? Och så studsar den på typ det här.
Nej! Woohoo! För de här kan jag inte dra, jag kan inte flytta någonting. Alltså... Det känns som att jag har missat något ganska övergripande. Där var jag ju nyss. Nu går vi upp hit igen. Vad missar jag för någonting? Jag måste ju missa något. Ni har ingen aning eller? Nej, okej. Okay. Kanske ska... Tror inte jag får ta mig den upp, nej. Alltså, va? Det går inget bra för mig just nu. Alltså det är ju verkligen någonting som ska hända här. Eller här, liksom. Eller bara så. Var det härifrån jag kom?
Vart är jag? And they feel no pain. The process is completely humane. Humane, Professor? That we judge the acceptable level of suffering by the human condition? Ask the beggar, Professor. Ask the orphan. Ask the whore. Ask the starving, Professor. The weak, the sick, the filthy. Ask them to define your humane. Vad jobbigt det här, va? Jag tror vi ska hitta någon kod av något slag. Fast man kan inte dra tillbaka dem.